4 och Emma lägger sig på en andra plats. Ville komma. Och vi har startat från Kalix. Resultat står nu framme. Tjejen som vann igår pressar och jag får redo att starta Stina Olofsson från Arvidsjaur. Efter henne har vi Linn Larsson från Solklinten, Lena Rinning från Solklinten, trea. Där kommer Felicia in i mål. Hon åker på 49,52, totaltid 1:42,06 och lägger sig i kötta. I konkurrensen ser vi nu Ida Almegård från Luleå. Och då förstår Emma Kröger från Luleå beredd att starta. Och sen har vi Alexander Möller från Arvidsjaur, Sandra Andersson från Kalix och Vilma Bengt från Arvidsjaur.